Då, gör vi så här att jag öppnar dagens kommunfullmäktige. Och vi ska förrätta ett upprop. Bengt Hilmersson. Ja. Agneta Lindberg. Ja. Anneli Hermansson. Ja. Anders Lennemo. Ja. Marianne Andersson. Ja. Fanny Lindberg. Ja. Inga Olavsson. Ja. Einar Ström. Ja. Kenneth Max. Ja. Åsa Okupadjai. Ja. Claes Hägerman. Ja. Tore Norén. Ja. Lars Davidsson. Ja. Arne Hutsson. Ja. Daniel Dahlén. Ja. Torbjörn Petersson. Ja. Agneta Jansson. Ja. Leif Gunnarsson. Ja. Stina Ekdal vet att de är på väg, så att hon kommer in här så småningom. Ska vi notera det när det är nytt ärende. Sven-Olof Vårhall ersätter Christer Björnsson. Ja. Och Christer Borsmark. Ja. Sirpan Bergenstoff. Ja. Kent Hult. Ja. Margareta Johansson. Ja. Tony Winner. Ja. Heli Kittelen. Är hon på gång in då? Förlåt? Hon är på gång in. Ja. Dan Hagstrand. Ja. Bahira Gafovic. Ja. Johan Larsson. Ja. Marielle Pan. Ja. Daniel Andersson. Ja. Kerstin Hellman. Ja. Helene Tersgren. Ja. Ingvar Svartensson. Ja. Gösta Larsson. Ja. Therese Lichtenberg. Ja. Bengt Fartling. Ja. Gunnar Göransson. Ja. Hans Åkermax. Ja. Per-Arne Eriksson. Ja. Och själv Mattias Olsson är jag här. 14 december klockan 17 på kommunkontoret är justeringstiden. Får jag be om förslag? Herr ordförande. Ja. Vad föreslår Sirpan Bergenstoff? Sirpan Bergenstoff är företagen. Bengt Hilmersson. Inga Olavsson är företagen. Företagen finns det fler förslag. Om inte kan vi då välja de två föreslagna. Så att ja. Sen kommer vi till punkt 3. Och det är godkända av kallelse kundgörelse. Och då är det så att i vanlig ordning har kallelsen varit annonserad i tidningen, i Alingsås tidning. Och den har varit anslagen på kommunens anslagstavla och den är tillika utskickad då handlingar till samtliga fullmäktigeledamöter. Ordet är fritt. Ingen som vill yttra sig kan vi då godkänna att kallelsen har skett i behörig ordning. Så att ja. Sen kommer vi till dagordningen. Och vi har två tillkommande ärenden idag som jag vill flagga för. De finns redan inlagda i er platta, men eftersom inte de är med på originalkallelsen så vill jag ha ett godkännande. Och det är en punkt som är inlagd som punkt 20. Det är enligt som ligger i läsplattan, avsägelse av kommunfullmäktigeuppdrag. Och sen har vi en punkt som är inlagd som 23. Och det är en interpellation som är inlämnad av Miljöpartiet, Helene Tersgren. Ja. Det som du sa var ärende 20 är i min fattning är ärende 19. Avsägelse från uppdraget som i kommunfullmäktige Socialdemokraterna. Helt rätt. Jag bara läste fel här i mina noteringar. Tack för det. Det blir punkt 19. Så vi har alltså två tillkommande ärenden idag. Och mitt förslag är att vi plockar in de ärendena så som jag har föredragit. Ordet är fritt. Kan vi då godkänna dagordningen med de ändringarna? Ja. Svaret är ja.